Halloj. Det chemtrails. Så jag dit. Alla ställen. Så det 30 strupar i färjan. Endalist. Det söndagen 18 september 2016. Jag har aldrig sett slukt. Omkant du ser så nekvar och så tattar. Och hur det sprayar sig så akkurat som ett skudj. Att det är naturligt att det är. Att det är så nek som att det är. Att det är så nekvar röjker ut i. Det sprayar kemikalier om man är bra. Ikke? Alla ställen. Tryggstug. Det är en 4 timmar skötne. Det alla dessa strupen här. Det blir hängande. Det blir hängande. Förr var det så som man såg en flickvara färda. Man såg en flickvara färda. Okej, allt det här på ett biomarker. Att det kan chemtrail. Det var hängande i tojma voice. Förr var det som man såg en flickvara färda och damper ifrån var väck. Innanför det. Och kort här så var damper väck. Det är inte bara damper. Det är kemikalier. Nu klockan trycker till 12. Och här är det här chemtrails som blir sprayda i morgon. Jag minns att flickare flod och Eva smådrankor. Då kom en kvit strup 18 som var väck. Och en timme satt. Här är det raser som suttjast 12 timmar satt ni än det blev sprayda här. Eller 8 timmar satt ni. Och då ser hur det gult att det är skite. Att det är kemikalier som tar sprayda. Elitan, frimurare lorstendaner och Illuminati tar öja allt, tar öja American Airlines och så stora flickvara lilla flåfälöjne och tar fylla dig vid kemikalier som tar annars må köra skägg och så det tar ha flera tons vid kvar en flickvara och släppa det ut och ta hunger i luften och kommer i rocken och förgiftar rocken ger människor sjuk men det tar vilja till att folkatalja gör ska föra ner om 1,5 miljard nu är det 6,5 tar vill ha det ner om 1,5 miljard tar vill drepa rocken. Jag ger några links till chemtrails under videon här. Higga på dig och vakna.